Gustav för pöter. Kom hit. Nej du. Nej. Jaha. Jaha. Snillf. Du. Jaha. Jag vann. Ja. Okej. Jag tror jag inte sönder. Tjugosta. Men, what? Jaha? What? Vad hände? Du blev en Montreal. Men... Jaha? Men... Dumma spel. Dusch. Vad ser du som går för päronvägar? Va? Nu fattar jag hur man ska ta sådär. Vad var det där då? Ja. Nu då? Nej, vänta. Vi ramlar igenom. Eller? Vad händer? Vilken vacker himmel. Jaha. Tydligen så faller vi ändå. Wee! Skumt. Men, pust. Va? Jag var ju precis bakom dig. Självklart blir ingen träffad. Whoop. What? Du får väga spela om. Hjälp. Hjälp mig. Fan, den suger. Nej, det var det. Nej. Och så vann du. Vad är det här då? Det är gönn i mitt att ducka. Men! Slåder! Du är köpare. Ta mig inte! Nej! Ja! Men, vad var det där då? Men gurka. Men! Det var det. Nej! Jag vill också ha julklar. Nej! Hjälp! Vilken fart du fick då? Nej, jag fastnade! Men, nej! Ja. Nu! Go get him! Va? Nej, bara det är för... Go get him! Fan! Vad gjorde den där borrljudet när det var ingen borr? Ja. Nej! Det är du! Skiltant! Stairs! Time! Men! Vad? Var kom den ifrån? Men! Var kom den ifrån? Jag vet inte. Var kom den ifrån? Vad händer? Men, du och dina hookers. Jag måste kolla vad det här är nu. Fuck. Wake up. Nej.
Nej, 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 ja. Jaha! Okej. Okay. Men, verkligen. Ja! Nope. Men jag får ju i bilden. Oj, jag går tillbaka!